Tjenare och välkomna till en Minecraft minigames video. Idag kör vi Super Smash Mobs med Lyktan och Västern. Yay! Jag kör Wolf igen. Och jag åt godis, så jag tycker jag tugga ur. Okej. Da, skoja dig! Wow! Barnkastan! Wow. Nej! Västern, vi teamar mot barnkastan! Jag sköt ut mig själv! Nej! Nej, men vad gör jag? Vad bra det går. Nu får jag inte dö. Nej, men kom igen. Alltså, vad händer? Jag suger på det idag. Holy shit, det där känns inte bra, Västern. Nej. Just det, Västern är häxan. De är jättejobbiga. Ja, exakt. Jag fattar inte. Man kan inte höra när man slår dig. Inte squidden heller. Nej, jag åkte ut. Himla skit. Alltså. Tidigt. Ja, jag vet. Jag tog ju tre gånger i rad typ. Jag bara står och kastar mycelium på allihopa. Från ett säkert avstånd. Kom igen, Västern. Alltså. Bats. Batman. Det är hans luftballong. Bra. Nej, här kommer till! Okej, vi kan studera witch-klassen. Är den bra? Hur mycket kostar den? 6000. Okej. Vi ska köpa den. Åh, Squidibo är här också! Alltså, det här minigamet är rätt bra gjort ändå. What? What? Hur kan du göra sådär? Nej, men alltså... Jag kan klicka tre gånger vid min spade. Så får jag... En gång skjuter jag bats. Men tredje gången så får jag lead på dem, så jag åker upp med dem. Wow. Du menar två gånger kan du trycka på den? Ja. Typ så här. Wow. Fett coolt. Kan du styra dem också? Nej. Okay. Det är dit jag pekar dem och åker. Ah, okej. Okay. Jo, men du kan ju styra dem. Ja, aha, aha. Men han kan liksom inte svänga och snurra runt med den och sånt. Där. Nej, men... Squidiboo! Du bara står där liksom, jag är... Ja, men jag har undrag. Sniper, eller heter det? Camper. Squidden är jättejobbig. Var är han? Där är han. Där. Har hade han gett i blindness? Oj, jag sköt Västern. Tror jag. Det... Åh, wow! Åh, oh, här kommer Squidibo! Squidibo. Det fanns ingen Skellibo, så jag fick improvisera det jag hade. Boo! Oh, jag kan inte säga något. Nästa gång ska jag vinna. Ska försöka. Nej! Hejdå! Hejdå, Lakti! Squidibo? Vad tänker du göra med den där attacken? Okej. Västern! Västern! Nej! Jag trodde jag hade... Ja, så där blev det för mig två, tre gånger i rad. Det var därför jag åkte ut så snabbt. Squidibo! Aj! Yeah. Jag skulle inte köpt en man. Jag skulle köpt witch istället. Ja, och då hade du fått samla ett tag till. Ja, inte så länge. Men nu måste jag samla ganska länge. Witch är jag tror jag har 2000 games. Witch är riktigt OP. Oj, men man vill ha Wither Skeleton för de kan bli två stycken. Ja, är Wither Skeleton bättre eller? Nej, jag vet inte. Den kostar. Åh nej. Det där var OP. Just den, du höll på att förlora där. Ja, jag vet. Du har Lyktan då. Du var ju jättenära honom. Där kommer Squidibo. Kom igen nu, han kommer. Kom igen, Vester. Fett nice. Åh nej, jag fick blindness. Åh, du vann. Yes. Bra jobbat. 2 HP. Ja, nu kör vi. Det är... Nej! Med right-click på axeln är... Cub-tackle, någonting. Alltså det är cub, är inte det typ... Kubbelstörn. Nej, inte. Här kommer Wolfie! Han skjuter bebisar! Yes! Aj. Alltså! Jag hatar den här banan. Och Västern flyger upp på toppen som en liten galning. I början... Wow! Där kom... Barnkastan! Vad ser jag?
Ah, chicken! Chicken! Ja, du vill inte bli träffad av den där bebisen. Wow, nej, shit, hur mycket dina bats ska... De har väl in något? Nej! Nej, jag var drygt. Fladdermuskvinnan! Den riktiga fladdermuskvinnan är här. Tixi, nej, bara, kom igen! Nej! Vad dåligt det går för mig, herregud. Här kom kycklingen! Oh my god. Jag kan stoppa kycklingens äggpepprar eller vad man ska döda dig, vet du. Nu ska jag döda dig, vet du. Kom och ta mig. Ta mig där. Åh, chicken! Nej! Alltså, nej, är det jag mot västen nu? Det går inte bra idag, alltså. Det här är ingen... This is... Det kommer bli blockt oss hade väg. This is isn't a fair fight. Alltså, seriöst! Alltså... Det ser inte roligt ut när västen håller i tools. Det går inte bra för mig. Jag dödade en bat med min... Västen, du är OP, alltså. Du hade ut mig hela tiden. Jag ska inte använda den här himla... Babysprutan. Vad heter den? Nej, den andra. Inte. Ploppar ut ungen på några sekunder i det här. Kycklingen är där. Wow! Åh, oh, kycklingen tog! Jag skjuter kycklingen! Va? Kycklingen bara quitta. Unfair fight! As hell! Kom igen, lägg det här! Skellyboo! Ja, Witch är verkligen OP. Och så är det... Jag kan inte blocktossa honom i luften! För att han har den där skölden av bats. Och jag kommer dö. Kom igen! Ja, men jag då! Lyktan! Lykt! Okej. Alltså, okay, hur kunde det gå så himla dåligt för mig? Jag brukar ju vinna med Wolf. För att du har en dålig klass. Nej, det var en dålig bana för att lätt åka ut. Ja, banan. Västern, du har vunnit 2 gånger i rad. Fusk. Fusk! I call hacks. Gigat hops. Nej, men... Åh, nu kör vi ett till game. Åh, jag gillar den här. Ja. Västern behöver tyvärr dra, men... Vi kör nu med liknande här, okej. Vart är Lulululu? Jag vill ta den. Jag vet inte ens var den är. Är Lulululu som är Widow Skeleton? Nej, John. Okej, Lulululu är en Iron Golem. Wow, det blev 2 stycken. Holy shit. Ja, den kan dela på sig. Wow. Nej, jag skjuter... Jag råkar skjuta ut mig själv. Wow, det är du! Jag tänkte inte på att du var mig. Jag liksom sitter in mig på dem där. Men, hur går det där? Jag dubbel... Klickar med hopp och då ramlar jag ut. Det har hänt hur många gånger, jag vet inte hur många gånger i rad nu. Lululul. Den lilla hunden tar ner den stora järnjätten. Åh, nej, han delar precis på sig. Oh! Yes. Vad är du? Aj, aj. Jag dödar den. Aj. Den lilla medhjälpare. Klon. Aj. Det var Iron Golem. Iron Golem in the house. Vart är du? Du är så liten, det är jättejobbigt. Min starkaste attack är blocktoss. Och den är svår att sikta med. Åh, nej. Jag sitter fast. Det där är när jag träffar med blocktoss. Alltså, herregud, vad dåligt det går för mig. Vi måste köra en till match, det här går inte. Det här går inte. Dåligt förlorar du. Nej. Tixi. Jag skjuter med Tixi! Nej! Jag träffar dig. Men, du fick det slowness, va? Ja. Ja, oh, yes. Jag hatar den där bebisen. Winter Skelly Bone står bara där. Nej! Nej! Alltså. Det var som förra gången. Det går sämst. Det går sämst. Kom igen, Elikta. Förra gången när jag bara... Ja! Wolf, de hoppar för långt. Jag tror det är det. De är för bra för att hoppa. Åh, där fick du Wither Skellybow. Wither Skellybow. Wither Skellybow. Ska jag kasta den här grytan på dig? Varma grytan! Men jag kastade varma grytan. Oj, jag har lag. Nu är han där borta. Är Wither Skellybow bättre än Witch? Vad tror du? Witch har inte så bra defense, tror jag inte. Nej, det har men de är bra, om man är bra på att skydda sig med de den. Har, alltså. De har inga starka vapen, heller. Nej, de har bra knockback. Ja, det har de.
seismisk lunolunno. Jag tänker köra Wolf igen och lära mig hur man gör. Den bästa mappen. En lunolunno. Jag tror att om en Wither, när den har delat på sig, om en dör, så om det var den riktiga, så går den bara över till den andra kroppen. Va? Ja, jag tror det är så. Nej, seriöst? Nej, så är det inte. Nej, det dödar den riktiga. Va? Men man vet inte vem som är vem. Nej, exakt. Det hade varit fuskigt. Nej, det kan vara en det behöver inte vara fusk. Det kan vara en ability. Han går på mig för att han vet att jag har ett liv. Okay. Hur kan Lolo klara sig mer än... Nej. Det här var Lolos fel. Okej, nu. This is the time. Oh no. Nu ska jag vinna här. I don't like this map. Jag gillar inte den här mappen heller. Vi får se hur det går. Oh nej, John. What? Okej, det var min falsett röst. Falsett röst! Två! Nej! Oh, you're freaking... där kom babies! Baby! Jag kan inte se dig, det är jätten... Oh, lululul! Wow, shit! Den här äggattacken ska hålla oss mycket. Lululul är ganska bra på vargolem. Vargolem. Bort med dig, lululul! Kyckling! Yes! Lululul! Yep. Oh, that's some skills you have there. Alltså, vi med... Den här kycklingen låter askul. Nej, jag gör. Nej, jag missade. Nej, du bara... Jag skjuter. Akta kycklingen, den är as-OP. Det är kyckling och hund mot Enderman. Yes. Alltså han John äger er sönder alltså. Alltså nu ska jag kasta... Han? Nu kastar jag hörbalar på er. Vart är John? Där är John. In the power of hörbal. Aj, shit. Hitta kycklingen. Åh, Lolo inte ens med. Shit. Nej. Ja. Nej, John kommer vinna. Men jag då? Kom igen. Oj, där kommer John. Whoops. Ja, jag klarar mig precis. Hör du det där ljudet? Där är John. Okay. Hej då John. Han kan flyga. Nu kommer han att skjuta kycklingbebisar och ägg mot mig. Kasta löv på er. Feel the power of ticksiness. What? Hur kan en kyckling vara så där stark? Det var första gången jag såg en kyckling döda en hund. Du. Det var fjärde gången du såg det. Ja, kom igen, lyktan. Såg du vad det var som dödade dig? Va, nej. Blocktoss. Var det? No. No. Nej, va? Kycklingbebisattack! Du ser mig inte. Vart är lyktan? Hello! Jolololol, du missade. Kyckling är as-OP. Jag vet. De är ganska jobbiga att få tag på. Ja, det är det. Det är det, de är så små. Där kom han! Med sin kyckling bebis! Bebisar. Okej. Får man in en... jag tror inte de har så mycket liv. Får man in en träff... Så... De har ingen liv alls, kan. Kom igen. Wow! Blocktoss har väldigt knockback. Ja, plus att de... Jag tror inte de har så bra knockback. Oh. Ja, jag vet. Jag kan stoppa allt den skjuter mot mig med Blocktoss. Don't die bara. Men det blir svårt för dig när han har fel liv. Ja, jag vet. Åh, jag ser honom inte. Du dör honom. Ja, en gång. Grats. Kongrats. Ja, men det där var riktigt svårt. Och jag har mindre än halva livet kvar. Det är ljud alltså. Okej, vi kör nya mappen här och det här blir nog sista gamet. Den här videon blir nog ganska lång, jag vet inte. Hur, det fanns någon... Okej, ja, nevermind. Okej. Well, en död. Här kom du också. Nej! Haha! Jag
I drew first blood. First blood. Now I'm a snake. Oh nej, de bytte plats och allting. Wow. Det är diamanter och grejer på den här. Ska det vara som Ohoho. Wow, jag dog. Döde den där Snowy. Det känns som de teamar, men jag vet inte. Ja, det känns lite som det. Fast det var två stycken av samma person. Jag kommer hur när som helst dö. Hur när som helst. Fick du ut han? Ja. Oh. Nej! Yes! Jag ska vinna! I shall win! Jag fick 4 gems för en kill! Yes, jag vann! Haha! Jag kommer typ på 3:e eller 4:e plats varje gång, men nu vann jag. Där satt den. Ja, men det blir väl allt för den här videon, så jag hoppas ni gillar den. Så ses vi i nästa video. Hej då!